Gurkan, ja. Du kallar ju ditt lag för cirkuslaget. Precis. Vem är cirkusdirektören och vem är cirkusprinsessan? Jag är direktören, hon är prinsessan. Ossan? Ja. Är det ett cirkuslag? Det kan man inte säga. Varför då? Vissa rullar runt, vissa jobbar. Alla gör som de känner. Peter, när ska ni sluta vara ett cirkuslag då och börja vinna lite tävlingar? Ja, det kommer bli nästa tävling. Vi kommer aldrig vinna, så enkelt är det. Du har valt fel taktik. Det finns ingen chans. Det är elefanterna mot murarna, så enkelt är det. Nej, men det är inte det som är fel. Jo, det är att vi har haft fel taktik. Ja, det är också. Vi har inte fel vägledning. Det är därför vi förlorat tävlingen. Ja, det är fel taktik. Vi kan inte skylla på taktiken. Jo, vad är det för fel på taktiken då? Ja, men alltså, den som leder vårt lag väljer fel taktik och därför förlorar vi. Nej, vi kan inte skylla på honom, det är inte det. Vi gör vårt bästa, men vi förlorar ändå. Vi gör inte vårt bästa, vi är värdelösa idag. Och ja, men, det är tre som inte äter. Hur ska vi kunna prestera? Det spelar väl inte roll. Det är klart det spelar roll. Ja, men vadå? Vadå inte äter? Vad är det? Det är jag som inte äter. Det går inte. Vadå? Det finns inget att äta, det är bara det jävla kokos. Jag har fått det med kokos, magen säger nej. Ja. Du tror att du kan leva hela den här tiden? På vatten, ja. Ja. Utan tvekan. Det är ingen fara. Inte en chans. Du måste ju ha energi också med ditt lag. Jo, men lyssna på mig nu. 9000 människor sökte till den här tävlingen. Ja. Och du pallar inte käka kokos. Vad är det liksom? Magen säger nej. Har du försökt? Ja, självklart jag försökt. Jag spyr bara ut det. Ja, men det finns myror. Jag kan fan inte äta fucking myror. Driver du mig? Myror. Titta på det andra laget, de har ju eld, de fiskar. Varför gör inte ni det? Vi fiskar också, det finns ingen fisk. Att få eld. Det är så